Jag ska förenkla det här då och det har vi egentligen gjort i den tidigare uppgiften men vi kör det igen. Jag ska göra nämnarna lika stora så då får jag multiplicera med x plus 1 här i täljare och nämnare. Och här så får jag multiplicera med x i täljare och nämnare. Och då får jag följande. Jag får två stycken sådana här x plus 1 så jag får då x plus ett i kvadrat. och Här nere så får jag x, x plus 1 minus x gånger x, det är x i kvadrat. och Så får jag x plus ett här också. Vi sätter xet först så de ser likadana ut. x, x plus ett. Slutparentes där. Sätter på gemensam, gemensamt bråksträck samtidigt som jag utvecklar det här med första kvadreringsregeln x i kvadrat plus 2x plus 1 minus x i kvadrat delat med x. x plus 1, sådär. Lika med, lika med. x i kvadrat, de två tar ut varandra. Så kvar här så får jag 2x plus 1 delat med x. x plus 1, sådär. Där har jag det förenklade uttrycket.